Ja, god morgon kollegor på SOS3, det är Centralen här. Detta meddelande gäller linje 172 och Fittja terminalen riktning mot Skarpnäck. Där råder en liten förvirring när det gäller hållplatsläge i Fittja terminalen. Det läget är gällande. Under natten mellan 21:30 fram till klockan 06:00. Det är hållplatsen som gäller. Och det är den här tillfällig hållplats där 737 går och 707. Men efter klockan 06:00 vi stannar vid den ordinarie hållplatsen. Den saknar ju hopptavlan. Däremot finns ju tidtabell och allting. Resenärerna hänvisas ju till den ordinarie hållplatsen efter klockan 06:00. Så jag vill gärna att ni liksom, ja, har lite försiktig med det här. För att det är många resenärer som missar er. Är ni lite osäkra, har ni redan stannat vid den tillfälliga, ni får gärna stanna en gång till vid den ordinarie hållplatsen. Och det där gäller efter klockan 06:00. Det finns ju trafikmeddelande om det. Ja, det är läget det så. Under arbetstid, det kommer ta cirka 3-4 veckor kvar tills vi är klara med arbetet där. Så linje 172 mot Skarpnäck, innan klockan 6 på morgonen. Stannar vi den tillfälliga hållplatsen, ventilatorn, och efter klockan 6 på morgonen vi kör till den ordinarie hållplatsen.